tänker är ju liksom att det är grabbkulturen i sig. Snacket som går. Men när det är killar som någon står och beter sig över en tjej, så står de andra killarna och hejar på. Mm. Det är det jag menar. Mm. Det är bara en av dem som våldtar, men de andra gör ingenting. Nej. De till och med peppar liksom. Ja, det är ju för jävligt. Ja. Det är ju medvåldtäkt. Nej, fast, men, ja, visst, fast jag tänker inte ta ansvar för att andra män våldtar. Vem är det då? För alla karar, vem man än pratar med, säger, nej men jag har aldrig gjort någonting. Mm. Och det finns aldrig någon som har sett det. Mm. Det är jävligt, det är märkligt alltså. Det är bara i en feministisk diskussion så är det ju alltid minst en man som säger, ja men inte alla män. Ja, det är jättefint att göra så. Och jag tror att vi alla delar samma åsikt. Inte alla män är våldtäktsmän, men alla våldtäktsmän är män. Ja, jag tycker att vi har ett kollektivt ansvar mot våra barn och våra yngre och oss själva också. Det var två stycken som drog upp det här med sexuella trakasserier. Men alla killar är inte det. Jag upplever också det. Jag, alltså, sånt där, vart jag än går på stan, alltså, det är ju folk som håller på hela jävla tiden. Jag visste att den här jävla diskussionen skulle komma förr eller senare. Och jag är totalt motståndare. Jag hatar ordet feminism. Jag kräker bara jag hör det liksom. Jag säger ju alltid precis vad jag tänker. Det kan bli fel ibland. I know. Och det är mänskligt. Är det? Ja men, alltså, vad är det där då? Vadå, vad är det? Vad då? Vad är det? Vad säger du så åt mig för? Vem sa att jag pratar med dig? Alltså... Vadå alltså? Vad är det med dig? Det är inget med mig. Vad är det själv? Alltså jag hörde inte Robban säga någonting om feminismen, men alltså det är så här, när man lägger jätteonödiga kommentarer bara för att provocera. Vad är det? Alltså att de... Ja, fan, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså. Varför är du på så dåligt humör? Dåligt humör? Jag är inte dåligt. Ja, men när jag pratar här då. Du bara, är det? Ja, pratar jag med dig då? Ja, men nu får du fan ta kammare. Det är ett jävla dagis här inne. Jag är ju för fan yngsta. Måste jag säga åt vuxna människor hur de ska bete sig och ta saker? Jag ställde en fråga, det var vad jag gjorde. Du fick svar. Ja, tydligen passar inte det här. De går in i diskussioner liksom om feminismen. Så jag slängde en kommentar. Och den träffar tydligen mitt i prick. Så det är bara ett tecken på att jag hade rätt. Jag älskar att göra dem irriterade. Och det tycker jag är så jävla roligt alltså. Det är så arg! Fan, gå och lägga för helvete alltså. Jävla idioter alltså.